Amen. Amen, då får du stå kvar en liten stund bara. Det är en sån glädje, en sån otrolig glädje för oss idag. Att få en liten försmak av Europakonferensen 2018. Genom att ha en av sommarens gästtalare här på besök hos oss den här söndagen. Livets Ord och alla våra gäster. Låt oss ge en stor rungande välkomstapplåd till vår älskade syster Lisa Bevere. Det är så underbart att vara tillsammans med vikingarna. Awesome. Well, you guys can sit down. Du kan sätta dig ner. I hope you know that we love you already. Jag hoppas att du förstår att vi älskar er My redan. husband has traveled here for so many years. Min man har kommit hit så många gånger. And he always brags about you guys. Och han skryter alltid om er. So I'm a little excited. Så jag är lite upprymd. That I'm coming this summer and he is not. Att jag kommer hit den här sommaren och inte min man. No, we're in a different season. Vi har olika tider. And I'm going to show you my family. Och ska visa dig min familj. Because I need some help. Och jag behöver lite hjälp. Okay, I have 4 sons. Jag har 4 söner. And you know what's really interesting? Och det som är så intressant. Do you see that beautiful daughter-in-law I have right Ser there? du den underbara svärdottern här? She is sitting next to my firstborn son, Addison. Hon sitter bredvid min första son Addison. And Addison and Julie were in Sweden speaking last weekend. Och Addison och Julie var i Sverige och talade förra helgen. They were here doing a next gen conference. Och de var här och hade en nästa generationskonferens. And I swear if we didn't have grandchildren for them to come home to, they would not have come home. Och om de inte hade barnbarn och barn att komma hem till så skulle de ha stannat i Sverige. They absolutely fell in love with the Swedish people. De blev så kära och förtjusta i det svenska folket. And I want to just talk a couple of things. Och jag vill bara berätta några saker. In the lap of Addison, i hennes knä, i Addisons knä, is my youngest grandson, Augustus. Så är mitt yngsta barnbarn Augustus. It looks like he is being hit in the face by my oldest grandson, Asher. Och det ser ut som han blir slagen i ansiktet av ett annat barnbarn. But I promise no children were injured during this photo shoot. Men det var ingen som for illa när vi tog de här korten. He is being held by my youngest son, Arden. Och det är Arden som håller honom i knät. And he is, I just want you to tell Arden, where are these amazing Bible college students? Var är de här underbara bibelskoleeleverna? Okay. I love your passion. Jag älskar er passion. I was talking to my son Saturday night. Jag talade till min son på lördag kväll. And he's 22 years of age. Och han är 22 år gammal. And he says, I refuse to not see the Spirit of God and the power of God in my generation. Jag vägrar att inte kunna se och uppleva Guds ande i min generation. So what you are believing for on this side of the Atlantic. Så vad ni tror Gud om på den här sidan av Atlanten. My sons are believing for on the other side of the Atlantic. Det tror Gud om på andra sidan Atlanten. And I am so thankful for the millennials. Och jag är så tacksam för de som föddes på 2000-talet. A lot of people are afraid of the millennials. Det finns sådana som är rädda för den nya generationen. I'm not afraid of them. I birthed them. Jag är inte rädd för dem. Jag har fött dem fram. And millennials are some of the most well-educated. Och de som har fötts nu, den nya generationen, är så utbildade. Highly connected people. Och de är påkopplade. On the face of the earth. Och uppkopplade med hela jorden. But they also are sometimes the most confused. Men de är också ibland de mest förvirrade. Not because they're not intelligent. Inte för att de inte är intelligenta. Because they have so many options. Men de har så många möjligheter. And this is what I've discovered. Och det är det här jag upptäckt. Because in the last 2 years, de senaste 2 åren, I did a Bethel tour. Do you know what that is? Så gjorde jag en Betelvandring. Vet du vad det är för någonting? You make me brave people. Jag reste tillsammans med människor som gör mig modiga. For 14 days on a bus. 14 dagar på en buss. Went up and down the coastline. Och vi åkte upp och ner vid kusten. I've come here from Jesus Culture in Manchester. Och jag kommer hit från Jesus Culture rörelsen i Manchester. I speak at universities. Och jag talar på universitet. I have spoken to possibly close to 200,000 young people over the course of the last 2 years. Och jag talar till ungefär 200 000 människor under de senaste 2 åren. And I will always tell them. Och jag kommer alltid säga till dem så här.
I know that God's hand is on your life for something significant. Jag vet att Guds hand är över dig för något stort. And they'll say, yes, we know that too. Och då säger de, ja men det vet vi också. But we have absolutely no idea what it is. Men vi förstår det, vi vet inte vad det är för. And I will tell you there's a reason for that. Och jag ska säga dig, det finns en orsak till detta. You don't know what you are called to do. Du vet inte vad du är kallad att göra. Because you are called to do something that has never been done before. Därför att du är kallad att göra någonting som inte har gjorts förut. And when you are called to do something that has never been done before, Och när du är kallad att göra någonting som inte har gjorts förut, you can't look at what everybody else is doing. så kan du inte se på vad alla andra gör. We do not discover what we are called to do in the presence of people. Vi upptäcker inte vad vi är kallade att göra i människors närvaro. We discover what we are called to do in the presence of God. Vi upptäcker vad vi är kallade att göra i Guds närvaro. So rather than questioning millennials, Så istället för att We ifrågasätta need to den create nya an generationen, environment så behöver vi skapa en stämning, miljö, that puts them in the presence of God. som för dem in i Guds närvaro. Okay, so that's Arden. Så det är Arden. He is fiery and determined. Han är så fylld av eld och beslutsamhet. He heads up something we have called Sons and Daughters. Och han leder någonting som heter söner och döttrar. You can follow him on Instagram or Och du kan whatever. följa honom på Instagram eller någonting. Then there is my husband of 36 years. Och sen är det min man sedan 36 år tillbaka. Yeah, that's you. Yay! Yay, John and Lisa. Two very passionate people. That's an Två amazing thing. mycket passionerade människor, det är fantastiskt. And John is holding my granddaughter Sophia, Och John, han håller vårt barnbarn Sofia, who turned 7 yesterday. som blev 7 igår. So I'm going to have to do grandmother penance when I get home. Så jag får göra mormors omvändelse när jag kommer hem. And I am holding my granddaughter Lizzie. Och jag håller vårt barnbarn Lizzie. Now, I don't know if it's the same here in Sweden as it is in America. Jag vet inte om det är samma här i Sverige som i Amerika. But if you try to take a family photo with this many people, Men om du försöker ta ett familjekort med så här många människor, you're going to always have one child that goes rogue. så är det alltid något barn som flippar. Look at the face on Lizzie. Titta på Lizzies ansikte. During this photo shoot, she decided to unpotty train. När vi satt här på det här, tog den bilden, så började hon kissa på sig. She'd been out of diapers for an entire month. Hon har varit utan blöjor i en hel månad. But during this photo shoot, she changed her mind. Men när vi tog det här kortet så bara bestämde hon någonting annat. And I am the only person brave enough to hold her on my lap. Och jag är den enda som är modig nog att ha henne i mitt knä. John said, no way. Och John sa, nej, aldrig. And then next to me is Austin. Och bredvid mig så är Austin. He is 28 and he is single. Han är 28 och han är inte gift än. We also have Alec. Och vi har Alec. He is 26 and he is single. Han är 26 och han är inte gift heller. I am not opposed to importing people. Och jag har ingenting emot att importera människor. I need more grandchildren. Jag behöver mera barnbarn. No. I wanted you to know that I am a grandmother. Jag vill att du ska veta att jag är mormor. But I'm not just any kind of grandmother. Eller farmor. Jag är inte vilken som helst farmor. I am a Sicilian grandmother. Jag är från Sicilien. Do you guys know what Sicilians are? Vet ni var Sicilien finns? Okay, they are Greeks, Arabs and Italians mixed. De är greker och araber och italienare blandade. That is why we gave the world the mafia. You are welcome. Det var därför vi gav världen maffia. Varsågoda. But we also did my ancestry.com thing. Men vi har också tittat tillbaka till våra förfäder. And I am 3% Viking. Och jag är 3% viking. So I was super happy about that 3%. Och jag var så glad för de här 3%. I think it's why 2 of my boys are tall. Jag tror det är därför 2 av mina söner är väldigt långa. 2 of them are Italian and are not so tall. Och 2 av dem är mera italienare och lite kortare. But that's not what I'm going to talk to you about. Men det är inte det här jag kommer att tala om idag. I want to talk to you about loving fearlessly. Jag vill tala till dig om att älska utan hinder. Because until the church learns to love fearlessly, Därför att när kyrkan lär sig att älska obehindrat, we will never truly live fearlessly. så kommer vi heller aldrig att kunna att leva ett obehindrat liv. I want to talk about how men and women can do life well together. Jag vill tala om hur män och kvinnor kan leva väl tillsammans. When John and I first got married, När John och jag först gifte oss, we dreamed of doing it
together. så drömde vi om att få göra livet tillsammans. Not just our marriage together, Inte bara vara gifta tillsammans, but ministry together. men att göra tjänst tillsammans. And I'm going to tell you something. Och jag ska berätta någonting för er. It would have been easier if we hadn't done it together. Det skulle ha varit mycket lättare hade vi inte gjort det. But doing it together caused both of us to grow. Men att göra det tillsammans har orsakat att vi båda två har kunnat växa och utvecklas. So I'm going to tell embarrassing stories, Så jag kommer berätta lite pinsamma historier. but John approves of them. Men John har sagt sitt okej till att jag berättar det för er. But I want to set the stage of our Genesis. Men jag vill berätta för er hur vi startade vår vandring, vår utvandring. Genesis chapter 1 verse 27 says, I första Mosebok 1 och vers 27 står det så här. God created human beings. Gud skapade människan. He created them godlike, reflecting God's nature. Han skapade dem till att reflektera Guds natur. He created them male and female. Han skapade dem till man och kvinna. God blessed them. Och Gud välsignade dem. Prosper. Och la sin välsignelse över dem. Reproduce. Att föröka sig. Fill the earth. Och uppfylla jorden. Take charge. Och ta ansvar. Be responsible for the fish in the sea and the birds in the air. Att vara ansvarig för fiskarna i havet, för fåglarna i luften. And for every living thing that moves on the face of the earth. Och för varje levande varelse som rör sig på jorden. And in the verse 31 it says, Och i vers 31 så står det. God looked over everything he had made and it was so good, so Gud very såg good. över allt han hade skapat och såg det var mycket gott. So what does this tell us? Så vad säger det till oss? It tells us that healthy, God-blessed marriages, Det säger att hälsosamma, friska äktenskap, relationships and families, relationer och familjer, churches and communities kyrkor och sammanhang should prosper, reproduce, skall vara framgångsrika, skall reproducera invade space, och ta utrymme bring order to chaos, och föra fram ordning där det finns kaos. fill the earth and take responsibility. Uppfylla jorden och ta ansvar. We also are supposed to exercise authority. Vi ska också utöva auktoritet. When God looks out and sees this dynamic, När Gud tittar ut och ser den här dynamiken, he pronounces it excellent and good in every way. så säger han att det här är mycket bra på alla sätt. See, from the very beginning of time, Från tidernas begynnelse men and women were never enemies. så var män och kvinnor aldrig fiender. They were intimate allies. De var intima, allierade vänner med varandra. But how many of you know that the fall messed up a bunch of areas? Men hur många utav er vet att syndafallet rubbade den här ordningen? There was not only a break between us and God, Det var inte bara ett brott mellan oss och Gud. but there was a break man and woman, Men det fanns också ett brott mellan man och brother kvinna. to brother, Broder och broder. sister to Och sister, syster och syster. parents and children, Föräldrar och barn. and people to the earth. Och människor och jorden, gentemot jorden. But you and I are no longer under the sway of the fall. Men du och jag är inte längre under den förbannelsen av fallet. So we need to preach the gospel Så vi behöver predika evangeliet. to every broken relationship, In till varje brutet och brusten relation. so that we see a restoration of all things. Så vi ser en upprättelse av allting. You know, in the United States of America, I USA we like to waste money. så tycker vi om att slösa pengar. They decided that they would do a big college study De skulle göra en stor universitetsundersökelse. on whether it was really true, whether it was not good for man to be Om det alone. verkligen är sant att det inte är bra för mannen att vara ensam. And after this study, they discovered Och efter de hade gjort den här studien så upptäckte de that 80% of the violent crimes committed in America att 80% av de kriminella handlingarna, brotten som görs i Amerika, were committed by single men. utfördes av män som inte var i en relation, inte gifta. They also discovered De också upptäckte that if a man married a woman, om en man gifte en kvinna, she added to his earning potential så la hon till hans förmåga att tjäna pengar. at the same rate if he was a high school graduate as a college degree, Precis som om han bara hade gått ut gymnasiet, som om han hade gått ut universitetet. if he was a college graduate
she gave him a master's. Och om han hade gått ut universitetet så skulle han ha fått samma lön som om han hade gjort en If he had a master. master's, she gave him a PhD. Och om han hade masterstudier som om han hade en doktorsgrad. I'm just telling you guys. Jag bara säger vad de kom fram till i den här We're undersökningen. Vi är bra. They also discovered De upptäckte också that single men att män som inte är gifta, die 10 years earlier than married men. de dör 10 år tidigare än gifta män. Now, I don't know why the women are acting desperate to get married. Jag vet inte varför kvinnorna är så desperata efter att gifta sig. Because single women and married women die at the same age. Därför att ogifta kvinnor och gifta kvinnor dör samtidigt. The girls need to be like, I'm not sure who I'm going to add a decade to. Tjejerna borde tänka så här, jag vet inte, vem ska jag ge 10 års livstid till? No, God thinks it's good for women to be alone. Gud tycker det är okej att kvinnor är ensamma. That is why there are spas. Det är därför det finns hälsospas. So, no, I'm joking, but I am also serious. Jag skojar, men jag är också lite allvarlig. We have all this confusion about gender. Vi har så mycket förvirring vad gäller kön. And I understand. Och jag förstår. You know, when John asked me to marry him, När John bad att få gifta sig med mig. I said, you have no idea what of an amazing deal you're getting. Du fattar inte vilken bra deal du gör just nu. I said, I have a woman's body and a man's brain. Jag har en kvinnokropp men en mans hjärna. And John was like, I'm not comfortable with that. Ja, men det där funkar inte bra, sa han. But see, I had been hurt by men, Men jag hade blivit sårad utav män. but wounded by women. Men sårad på insidan utav kvinnor. And because I had been wounded by women, Och därför att jag hade blivit sårad utav kvinnor, I pushed myself away from my gender. så jag tryckte bort mig själv från mitt eget kön. But God is the one who makes women women Men Gud är den som gör kvinnor till kvinnor and makes men men. och gör män till män. And our culture has realized that we are broken. Och vår kultur har förstått att vi är brutna och brustna människor. And its solution has been to blend the genders. Och gensvaret har varit att vi ska mixa och blanda könen. But the truth is, this isn't our home. Men sanningen är att det är inte vårt hem. And so we're always going to feel uncomfortable. Så vi kommer alltid att känna oss okomfortabla. Because we are made for eternity. För vi är skapta för evigheten. And any void that we feel Och vilken tomhet vi än kan känna can never be filled by changing something on the outside. kan aldrig fyllas utav att förändra någonting på utsidan. It can only be changed by pressing into the presence of Den God. kan bara förändras genom att komma in i Guds närvaro. And here's the problem. Och det här är problemet. The church is more known for what she is against Kyrkan är mer känd för vad hon är emot than what she is for. än vad hon är för. So we must begin to live the truth in love. Så vi måste börja leva ut sanningen i kärlek. So people can hear us when we speak the truth in love. Så människor kan höra oss när vi talar sanningen i kärlek. Because truth without love is harsh. Därför att kärlek utan sanning är hård. And love without truth is a lie. Och kärlek utan sanning, det är en lögn. So we better learn how to love one another Så vi well. behöver lära oss att älska varandra väl. So I'm going to tell some embarrassing stories Så jag about ska John and berätta I. några pinsamma historier om John och jag. I don't know how many of you know this, Jag vet inte hur många av er som känner till det här. but John led me to the Lord on our very first date. Det var John som ledde mig till Herren när vi hade vår första träff. I was raised for 21 years to be an amazing heathen. Jag fostrades under 21 år till att bli en fantastisk, en utmärkt hedning. My family was doing dysfunctional long before the Kardashians figured out how to make money off of it. Min familj, vi levde som riktiga avfälliga långt innan kartaserna gjorde. I said Kardashians, yeah. Okay. My grandmother was married not once, not twice, not 3 times, 4 times. Min farmor, hon var gift inte 1, 2, 3 utan 4 gånger. My grandfather was on something called the Manhattan Project. Och min farfar, han var med på någonting som heter Manhattan-projektet. Maybe a lot of you will be too young to know what that is. Kanske några utav er är för unga för att hänga med. But he was one of the developers of the atom bomb. Men han var en utav dem som utvecklade atombomben. We had crazy people in my family. Vi hade tokiga människor i min familj. My father, Min pappa,
100% Sicilian. 100% ifrån Sicilien. Just totally crazy people. Helt tokiga människor. And then I heard about the love of God. Och sen fick jag höra om Guds kärlek. For the very first time, För första gången I realized that God loved me. så insåg jag att Gud älskade mig. John prayed with me on our very first date. Och John, han bad tillsammans med mig när vi träffades första gången. He said, now you're saved. Han sa, nu är du frälst. I said, what does that even mean? Men vad betyder det? He said, it means you're whole, spirit, soul, and body. Det betyder att du är hel, ande, själ och kropp. He had no idea he was talking to a crazy girl with an eating disorder who was lactose intolerant. Han hade ingen aning om att han talade till en galen ung tjej som var laktosintolerant och som hade mycket utmaningar. I was like, this Christian thing is great. Now I can eat cheese. Och han tyckte, men det här var bra. Nu kan jag ju äta ost därför att jag kunde inte äta det. And John was like, what do you mean? Now you can eat cheese. Och vad säger du? Nu kan du äta ost. So he ended up praying for me. Så han bad för mig. God healed me. Och Gud botade mig. And I thought anybody who gets you saved, filled with the Holy Spirit and healed on the first date, you should marry them. Och jag tänkte, den som ser till att jag blir frälst, andedöpt och helad på första dejten, den borde man gifta sig med. So we went to premarital counseling. Så vi gick in i äktenskapssamtal och själavård. But we didn't listen to anything they said. Men vi lyssnade inte på någonting som de sa. Why would we listen to people who had been married for 30 years? Varför skulle vi lyssna på sådana som har varit gifta i 30 år? John and I knew more than everybody else. John och jag, vi visste mer än alla andra. We felt like because God put us together, we would never fight. Gud hade satt oss tillsammans och därför skulle vi aldrig bråka. The only problem is about 4 months into our marriage, I had a vision. Men det enda problemet var att 4 månader in i vårt äktenskap så fick jag en vision. It was the vision of a perfect man. Jag såg visionen av den perfekte mannen. And I decided that the calling on my life Och jag beslöt att kallelsen på mitt liv was to change John. var att förändra John. From the man he was to the man he could be. Från if he den would mannen work han with me. var till den mannen han skulle bli om han förblev med mig. But John had a vision of his own. Men John han hade en egen vision. A vision of a sweet, supportive, submissive wife. Visionen av en vacker, underordnande kvinna. And we began to fight like you cannot believe. Och vi började bråka som du inte kan ana. Many people don't know this. Många människor vet inte det här. But John is Italian, Irish and Dutch. John han är italienare, han är från Irland och han är holländare. You understand a lot of things Då now. förstår du nu ganska mycket. And we would have these ridiculous fights. Och vi hade helt galna bråk. And John and I would have a theological disagreement. Och vi hade en teologisk dispyt. See, we would start fighting. För vi började gräla. And it would be nighttime. Och det var på kvällen. And John would not let me go to sleep until we had peace. Och John jag fick inte sova förrän vi hade frid emellan oss. Sometimes he would pull the covers off the Ibland bed så and stand on drog the han bed. täcket av och bara ställde sig på sängen. I'd say, we are not going to bed until we settle this. Så vi ska inte sova förrän vi är klara med det här. We can't let the sun go down on our wrath. Solen ska inte gå ner över vår vrede. And I would say, wait a minute. Och jag sa, men vänta lite grann. It was dark when we started Det var fighting. mörkt när vi började bråka. I have until sundown tomorrow. Jag har till solen går ner imorgon. We were ridiculous. Vi var helt galna. Whenever John didn't want me to leave a room, Och när John inte ville att jag skulle lämna rummet, he would block the doorway like så blockerade this. han dörren så här. Now, I know that you just met me. Jag vet att du precis har träffat mig nu. What do you think that would inspire in Vad me? tror du det skulle inspirera i mig och trigga i mig? My husband had forgotten I ran track at the University of Och min man Arizona. glömde att jag hade varit i sprintklassen på backed up universitetet. as far as I Och jag gick could, bakåt så långt jag kunde. got into the starting Och jag gick ner i position, startposition and ran as och fast as I sprang could så fort jag kunde. at my skinny little tennis player Och husband, min lilla fjuniga tennisspelare till man knocked him on his back, bara slog till honom på ryggen put my hands on my hips. och la mina händer på höfterna. I said, no one keeps me in a room I don't want to stay Så into. ingen håller mig i ett rum där jag inte vill vara. Another time we were in a disagreement. En annan gång när vi bråkade John said, sit down. så sa John, sätt dig ner. And I was like, no. Nej! And I was stomping. Och jag bara stampade med And he fötterna. pushed me to get me to sit on the bed. Och så tryckte han mig så jag skulle sitta på sängen. But I was moving so fast Men jag rör mig så fort
that only half of my leg made it to the bed. Att bara halva benet kom in i sängen. And I fell on the Och floor. jag ramlade på golvet. And I came up with a lamp in my Och jag hand. satte mig upp med en lampa i handen. Now I would love to tell you this was a small table lamp, Och jag skulle önska att säga att det var en liten lampa som stod på ett bord. but it was a floor lamp. Men det var en golvlampa. Now all of a sudden I've got it over my head. Helt plötsligt så är hela golvlampan över huvudet. John is looking at me in terror. Och John han ser på mig med He's förskräckelse. like, what are you going to do with Men that? vad ska du göra med lampan? I said, I don't even know how I got it in my hands. Jag vet inte ens hur jag fick det in i min hand. He was like, can you put it down? Kan du vara snäll och sätta ner den? I said, yes. Ja. Put it down. Och jag ställde ner den. Next day I'm so traumatized. Och nästa dagen så är jag så I call one of my traumatiserad. other newlywed friends. Och jag ringer upp en kompis som också är nygift. I said, have you ever been in an argument with your husband? Har du någonsin grälat med din man? And all of a sudden you had a lamp in your Och hand? plötsligt så har du en lampa i din hand. And she was like, no, that would be crazy. Nej, det skulle vara tokigt. And I was like, me neither. Ja, inte jag heller. Oh, no. John and I were ridiculous. John och jag var galna. First 4 years of our marriage De första 4 åren av vårt äktenskap. was like WWF wrestling. WW wrestling. Yes. Then we had our first baby. Sen fick vi vårt första barn. We're like, we can't do this in front of our baby. Det här kan vi inte göra framför våra barn. So for the next 4 years, Så de kommande 4 åren there was no more wrestling, så brottades vi inte längre. but we were living in the aftermath of Men our vi first 4 levde years. i dyningarna av vårt gräl. And then in year 8, Och när vi hade varit gifta i 8 år we began to rise and build. så började vi resa oss upp och bygga vårt And äktenskap. that is what I want to talk to you Och det är about. det som jag vill prata till dig om idag. How do we rise and build in our marriages? Hur reser vi oss upp och bygger våra äktenskap? How do we rise and build our families? Hur reser vi oss upp och bygger våra familjer? How do we rise and build in our communities? Hur reser vi oss upp och bygger våra sammanhang, våra städer? So I'm going to give some examples Jag ska ge några exempel of some of the differences of strengths of men and women. på några skillnader mellan styrkorna hos en man och hos en kvinna. This doesn't mean that men can't have some of the strengths of women and women can't have some of the strengths Det of men. betyder inte att kvinnor inte kan ha något av männens styrka och vice versa. But this is just something I want to refer to. Men det är bara lite saker som jag vill referera till. Men are really good at something called structure. Män är mycket bra på det här som heter struktur. And women are really good at something called nurture. Och kvinnor är mycket bra på det som heter vård. When my boys were little, Men när mina pojkar var små John would travel all the time. så reste John hela tiden. And when he was ready to come home, Och när han var redo att komma hem there was a day before cell phones. så fanns en tid där våra mobiltelefoner inte fanns. He would call me from the payphone in the Orlando airport. Han ringde mig från betaltelefonen på flygplatsen. And he would say, baby, I'm on my way home. Nu älskling så är jag på väg hem. What he really was saying was, Det han Lisa, verkligen sa var, Lisa, I know the house is a mess. jag vet att huset är en enda röra nu. I know that children are running around in their underwear. Jag vet att ungarna springer runt i sina underkläder. You got 45 minutes Du to har straighten this 45 out. minuter på dig att städa och ställa saker till My rätta. husband knows I have no concept of time. Min man vet att jag inte förstår och har förstår I would say, tidsaspekten. oh, I can't wait to see you. Och jag sa, vad roligt att träffa dig. I would hang up the phone and we would go on high alert. Och jag la på luren och sen gick vi in i kristillstånd. I'd be like, boys, Dad's on his way home. Kom Everybody igen pick up. pojkar, nu är det dags att plocka upp allt. Panic would rule the household. Och panik bara utspred sig. I'd be brushing my teeth and spraying perfume on myself. Och jag borstade tänderna och sprutade parfym på mig själv. Boys are straightening everything. Och pojkarna de städade upp. And then they would always want to build something. Och sen vill de alltid bygga någonting. See, every boy has 2 dreams. Därför varje pojke har 2 drömmar. First, to make his father proud. Det första är att göra sin pappa stolt. And second, to beat him in sports. Och det andra det är att slå honom och vara bättre i sport. My boys were not big enough to beat John in sports. Mina pojkar var inte gamla nog till att slå pappa i sport. No matter what he says, they can beat him now. Det spelar ingen roll vad han säger nu. De är bättre än honom idag. So they just wanted to make him proud. De ville bara att pappa skulle vara stolt av dem. So they would get a hold of their Legos. Så de tog tag i sitt Lego. And they would build these Lego towers. Och de byggde upp Lego
torn. It was all about how high they could Och build. det handlade om vem som kunde bygga det högsta tornet. John would come in and admire the towers. Och John kom in och bara njöt utav och berömde deras torn. Then my boys would get a car out of the toy box, Och sen tog mina pojkar en bil ut ur leksakslådan back it up and crash it into och the bara towers. backa lite och sen krascha in i tornet. It was all about a big build and a big crash. Det handlade allt om att bygga högt och sen krascha in rejält. Then one time, Och sen en annan gång, and it was only one time, och det var verkligen bara en gång, I was allowed to babysit my friend's daughter. så fick jag möjlighet att vara barnvakt åt min kompis barn. I put her down on the floor, Jag satt ner henne på golvet and she did not build towers. och hon byggde inga torn. She built rooms. Hon byggde rum. She built like people in the rooms. Hon satte in människor i de här rummen. She used the chairs and the tables and the beds. Hon använde stolarna, borden, sängarna. She put people down for naps. Och hon la ner de här legogubbarna till att sova. She brought out the Lego girl. Och hon tog fram den här lilla legoflickan. And the Lego girl got to hold hands with the Och Lego boy. legoflickan fick hålla hand med legopojken. My boys watched on in horror. Och mina pojkar var helt förskräckta när de såg det They här. were great with driving cars without people De in var them. fantastiska på att köra bilar utan chaufförer. And I remember she made the Lego boy and the Lego girl kiss. Och jag kommer ihåg när hon såg till att legopojken och legoflickan fick pussas. And my boys were like, now we're going to have to burn those. Och mina pojkar sa, nu måste vi elda upp de där legogubbarna. What was she doing? Vad var det hon gjorde för She någonting? was doing what women do well. Hon gjorde det som kvinnor gör väl. Women build interpersonal relationship connections. Kvinnor bygger relationer och kopplingar, kopplar upp med människor. See, if we only build with men, Om vi bara bygger med män, we will only build big. så kommer vi bara att bygga stort. But when you build with women and men, Men när du bygger med män och kvinnor, you also build safe. så bygger du också tryggt. We need people in the house of God to understand. Vi behöver människor i Guds hus att förstå. There's times we need to sit across from one another at a table. Det finns tillfällen vi behöver sitta mitt emot varandra vid ett bord. Some people are tired and they need to be put down for Det a nap. finns människor som är trötta och som behöver bli lagda och bäddade så de får vila lite. And it's even okay to kiss in the house of God. Och det är också okej att ge varandra en Not puss make out, i Guds just huset. kiss. Inte mer än Just så, kiss. bara en liten puss. Men give structure, Män ger struktur women give nurture. och kvinnor ger vård. The man guards the house, Männen beskyddar hemmet, the woman guards the heart. kvinnorna beskyddar hjärtat. Can I tell you, I didn't know how to do this well. Kan jag säga till er att jag fattar inte hur man skulle göra det här. When John and I got married, När John och jag gifte oss he looked at me så tittade han på mig and he said, she has a suntan, och så sa han, hon är lite solbränd. she has a six-pack, Hon har sixpack, not a muskler beer, på I magen. used to be buff. Jag I used to be buff. jag brukade vara ganska He, muskel. he was like, I bet she'll be great with children. Hon kommer bli bra med barn. I bet she'll be an incredible cook. Hon kommer säkert vara en fantastisk I matlagerska. bet she'll be responsible with money. Hon kommer ta ansvar vad gäller pengar. I knew I was none of those things. Och jag visste att jag inte var något utav det som han tänkte. But because John believed I could be all of those Men things, därför att John trodde att jag kunde bli allt det I här, got into the Word of God så gick jag in i Guds ord. and I got with older women Och jag träffade äldre kvinnor. so I could figure out how to be those things. Så jag kunde lära mig hur jag skulle kunna bli allt det See, där. the truth is we all grow in the likeness of the love we are shown. Därför att sanningen är att vi alla växer i takt med den kärleken som visas till oss. I didn't understand that. Jag förstod inte det. I felt like John was traveling the world. Jag kände som att John, han reste över hela världen. People were buying his books. Och människor köpte hans böcker. People were clapping for him. Och människor applåderade And I honom. thought when he came home, Och jag tänkte när han kommer hem he needed to be humbled. så behövde han ödmjuka sig. He needed to change poopy diapers. Han behövde byta lite blöjor. He needed to leave the man of God thing at the front door. Han behövde lämna det här gudsmansstuket utanför dörren. But what I did not know Men det jag inte förstod was John didn't care about what everybody else said var about det him. att John brydde sig inte vad alla andra sa om honom. He only cared about what I said Han about brydde him. sig bara om vad jag sa om honom. And so I had to learn how to celebrate my husband. Så jag behövde lära mig att fira
min man. At first it was really awkward I början så var det jättesvårt. because my husband loves words of affirmation Det var konstigt för mig, men han älskar ord som bekräftar honom. and physical touch. Och fysisk beröring. My love language is acts of service. Mitt kärleksspråk, det är handlingar. I felt like my love language was Christ-like. Och jag trodde att mitt kärleksspråk, det var det som var Kristusspråket. And so I tried to shame John into coming into my love language, Och jag försökte få honom att komma in i mitt sätt att tänka. which was not fair. Vilket inte var rättvist. So I began to speak his love language. Så jag började då istället tala hans kärleksspråk. Here's a secret you may not know, Och här är hemligheten som du kanske inte känner till. but John is colorblind. John, han är färgblind. So before every single trip, we have a fashion show. Så innan varje resa han gör så måste vi ha ett modeshow. He's like, does this go with this? Han säger, passar det här ihop med det här? And I used to be like, yeah, that works. Ja, det är okej, det är bra. But then when I decided to start complimenting Men när him, jag började bestämma mig för att ge honom komplimanger. I'd be like, John Bevere, I'm not going to let you leave the house in that. Och så sa John Bevere, du kommer inte få lämna huset och se ut så där. You are just way too cute. Du är så söt. Get into the bedroom and take off all your clothes. Gå in i sovrummet och ta av dina kläder. Now, I would only say that when I knew I didn't have to really do anything about it. Och jag skulle säga det när jag inte behövde göra någonting mera åt He'd det. be like, Lisa, they're picking me up in 10 minutes. I Lisa, can't do de this. hämtar mig om 10 minuter. I'd be like, I let you slide this time. Ja, okej då, vi ska glida den här In gången. front of my boys, I began to compliment their father. Inför mina pojkar så började jag ge min man komplimanger. I'd say, boys, look at your dad. Och jag sa, pojkar, titta på He er pappa. just keeps getting cuter every single year. Han blir bara snyggare och snyggare för varje år. I don't know how I haven't been pregnant 10 times. Jag vet inte hur jag inte kunde vara gravid flera gånger. They would say, you guys are so weird. Och så, ni är så konstiga, mamma och pappa. But you know what? Men vet du vad? They were lying. De ljög. Because when my oldest son got married, Därför när min äldste son gifte sig he brought me his wife. så tog han sin fru till mig He was like, tell her the thing. och sa, mamma, säg den där saken. I was like, what thing? Vilken då sak? Tell her to compliment me in front of other Säg people. åt henne att ge mig komplimanger inför andra människor. I thought you didn't like that. Jag trodde att du inte gillade Okay, det. it was awkward, but we liked it. Ja, det var konstigt, men vi gillade det. No, see, I need to do that for my husband. När jag behöver göra det för min man. Because he is cute. För han är snygg. And he is amazing. Och han är otrolig. And if I don't celebrate him, Och om jag inte firar honom I actually am taking some protection away from him. så tar jag bort ett skydd ifrån honom. What if he was feeling less than, felt like, Om man kände sig mindre värd and someone knocked on his hotel room och någon knackar på hans hotellrum and said, you are a sexy hunk of man. och säger, du är en het ung man. He might think, my wife never says that to me. Och han skulle kunna tänka, min fru säger aldrig det till mig. But see, I know that he would just look at the person Men jag vet att han skulle bara titta på den här personen and say, I know, my och wife säga, tells me that all jag the time. vet, för min fru säger det varje dag. So the man guards the house Så mannen beskyddar hemmet and the woman guards the heart. och kvinnan beskyddar hjärtat. The man has more external strength. Mannen har mera extrovert och yttre styrka. The woman has more internal strength. Och kvinnan har mera inre styrka. Do you know what the strongest muscle in the human body is? Vet du vad den starkaste muskeln är i kroppen? Anybody over here willing to guess? Är det någon här som är villig att The tongue gissa? is the strongest muscle in the human body according to size. Tungan är den starkaste muskeln utifrån storleken. But the strongest muscle in the human body according to weight Men den starkaste muskeln utifrån vikt, is the uterus. det är livmodern. I might be flexing mine right now. I have no idea. Jag kanske använder den och använder muskeln där nu. Jag vet inte. It's an involuntary Det är muscle. en muskel som du inte kan styra över. But I think it's interesting Men jag tror det är intressant that what we speak and what we birth att det vi talar och det vi ger föda till, are both things that we give life to. det är två saker som ger liv. Men are strong
pushing the boundaries. Männen är starka när de sätter ut gränserna. When my boys were little, När mina pojkar var små John couldn't wait till he could throw them in the air. så kunde inte John vänta tills han kunde Twirl kasta them on upp dem his i head. luften och svänga runt dem på It huvudet. was all about, let's see how crazy it can get before they cry. Låt oss se hur mycket vi kan göra innan de börjar gråta. I didn't throw my babies on my head or throw them in the air. Jag slängde inte upp mina barn i luften och snurrade på dem. I held them close. Jag höll dem nära mig. I breastfed all of my boys until they asked me to stop. Jag ammade mina barn ända tills de bad mig att sluta. They're like, Mom, we have talked to the other children in the nursery. Mamma, vi har this a pratat year med de ago. andra barnen. Var snäll och sluta nu. No, I loved holding my babies close. Jag älskar att hålla mina barn nära mig. So we need to actually establish ground and hold it close to our Så vi heart. behöver etablera det här samtidigt som vi håller det nära oss. Now, the word submission Ordet underordnande. in English means under assignment. På engelska så betyder det att du är under ett uppdrag. And you and I have been given an assignment. Och du och jag, vi har fått ett uppdrag. You and I are ambassadors of Jesus Christ. Du och jag är Jesu ambassadörer. 2 Corinthians chapter 5 verse 19 in the message says, Andra Korinthierbrevet 5 och vers 19 i Message, en förstärkt översättning, säger så här. God put the world square with himself through the Messiah. Gud la sig själv hela sig själv i Messias. Giving the world a fresh start by offering forgiveness of sin. Och gav världen en ny start genom att erbjuda syndernas förlåtelse. God has given us the task of telling everyone what he is doing. Gud har gett oss uppdraget att tala om vad han gör. Notice it doesn't say tell everyone what we are doing. Det står inte att vi ska berätta till alla andra vad vi gör. Notice it doesn't say tell everyone what not to do. Och det står inte att vi ska säga vad vi inte ska göra. It says we're supposed to tell everyone what God is doing. Vi ska berätta för alla om vad Gud gör. I loved hearing today what God is doing. Jag älskar att få höra idag vad Gud gör. People being bit by poisonous snakes being healed. Människor som bits utav ormar, dödliga ormar som blir botade. We are ambassadors of heaven. Vi är himlens ambassadörer. Declaring the mystery of the gospel. Som proklamerar evangeliets mysterium. God is healing the broken. Gud upprättar dem som är brustna. He is setting the captives Och han free. löser dem som är fångna. And we get to tell people about Och vi that. får berätta det för andra. It says we are Christ's representatives. Vi är Kristi representanter. Another version says ambassadors. En annan bibelöversättning säger att vi är Kristi Ambassadors talk ambassadörer. about what the kingdom they represent is doing. Ambassadörer talar om vad deras rike gör och säger. Then it goes on to say God uses us to persuade men and women Och sen så står det att Gud använder oss för att övertyga män och kvinnor. to drop their differences and enter into God's work Att lägga ned sina skiljaktigheter och gå in i Guds verk. of making things right between them. Att ställa saker till rätta mellan Gud och dem. John and I can sell books. John och jag, vi kan sälja böcker. We can travel the Vi world. kan resa hela But jorden. if we do not love one another well, Men om inte vi älskar varandra väl. everything we have labored for gets undermined. Allt som vi har kämpat och strävat för, det slås sönder. The most powerful platform you will ever stand on is your life. Den starkaste plattformen du någonsin kan stå på, det är ditt How eget you liv. love your children. Hur du älskar dina How barn. you love your Hur husband. du älskar din man. How you love your friends. Hur du älskar dina vänner. I'm going to close with this story. Och jag kommer att avsluta med att berätta det här. My third son Min tredje son, had a learning disability. han hade en inlärningsfel eller förmåga. He had such a hard time with reading and spelling. Han hade så svårt, som en dyslexi, han hade så svårt att läsa och stava korrekt. My first two sons were so smart. Mina två första söner var så smarta, hade så lätt för sig. My third son, all I did was apologize to teachers. Min tredje son, det enda jag fick göra var att be om ursäkt till hans lärare. I began to panic. I thought, he's not going to make it. Och det blev som en panik för mig. Han kommer inte att klara skolan. And then John and I realized that every single day, Och då insåg John och jag att varje dag Alexander went to school and felt like a failure. att Alexander, han gick till skolan och kände sig som ett misslyckande. And so we decided at home, Så vi beslöt oss hemma.
we would change the narrative. Att vi kommer att ändra den berättelsen. We began to say things that did not make sense. Vi började säga saker som var konstiga. We would say things like, Alexander, we love the way you think. Vi sa så här, Alexander, vi älskar det sättet du tänker på. The other three brothers are like, are you kidding? He doesn't think. Och de andra bröderna sa, men skojar ni? Han tänker ju inte alls. That is why he has D's and F's. Det är därför han misslyckas på sina prov. And my heart would be panicking. I would think, they're right. Och jag fick panik. Jag tänkte, men de har ju rätt. But I would say, no, Alexander thinks. Men jag sa så här, det sättet som Alexander tänker på, he just thinks differently. Han tänker bara lite annorlunda. Well, Alexander went on. Men Alexander han fortsatte. He became the youngest hire ever by Apple. Han blev den yngsta någonsin genom Apple. He started as an expert. Han började som en expert. Then he went to a specialist. Och sen blev han en specialist. Then he went to a genius. Och sen blev han en geni. Then he became an acting manager. Och sen blev han en manager. What is the theme of Apple? Vad är Apples tema? Think different. Tänk annorlunda. And then he went on. Och sen fortsatte han. And he got an internship. Och han fick ett praktikantarbete. And all of his college was paid for. Och hela hans universitetsutbildning blev betald utav dem. We need a generation that thinks different. Vi behöver en generation som tänker annorlunda. And we need to live different. Och vi behöver leva annorlunda. And I'm so honored to be part of the conference this summer. Och jag är så hedrad och ärad att få vara del av er sommarkonferens. Because I am a big believer. För jag är en stor fan utav that wise women build the house. Att visa kvinnor bygger huset. So what do wise men do? Så vad gör de vise männen? They build their women. De bygger sina kvinnor. Because when you build the women, därför när du bygger kvinnorna, you cut your work in half and the women build the så house. halverar du arbetet för kvinnorna bygger huset. So I want to do something. Så jag vill göra någonting. It's going to be awkward and uncomfortable. Det kommer vara lite obekvämt för dig. But if you are with your husband or your wife, can you stand up? Men om du är med din man eller hustru kan du vara snäll och ställa dig upp nu. Now, if you're married and you're not sitting with them, don't stand up. It's going to be Och om really du är weird. gift och din man och hustru inte är med dig just nu så ställ dig inte upp, det blir lite Okay, konstigt. I need all the married people to look at each other. Jag behöver att ni tittar på varandra. And we're going to say something to each other. Och vi ska säga någonting till varandra. I'm going to make the women go first. Och jag ska be kvinnorna prata först. I want you to say, Jag vill att ni ska säga, I just found out jag har just upptäckt I was the best thing that ever happened to you. att jag var det bästa som har hänt dig. Forgive me Förlåt mig for using my strengths att jag använt min styrka to point out your weaknesses. att peka på dina svagheter. From now on, Från och med nu I'm going to be a faithful guardian of your heart. så ska jag vara en trogen väktare av ditt hjärta. You are a sexy hunk of man. Du är en het ung man. They just like it. I don't know what to say. Jag vet inte vad de säger, men de gillar att höra det. Now, husbands, it's your turn. Nu män så är det er tur. Say, thank you for adding 10 years to my Säg life. tack för att du har gett mig 10 år av livstid. Forgive me Förlåt mig for the times I've used my strengths för de stunder när jag använt min styrka to oppress yours. att trycka ner din styrka. From now on, Från och med nu we're going to be two with one heart. så ska vi vara 2 med ett Now, hjärta. I'm going to pray over all the married people. Nu ska jag be över alla de gifta här. Father, I thank you for the power of dominion. Fader, jag tackar dig för rådandets ande. Father, I thank you that you would cause them to multiply and not divide. Herre, jag tackar dig att du ska få dem att multiplicera och inte May söndras. our marriages be examples of your love on this earth. Må våra äktenskap vara dina exemplen här på jorden. May this moment be a new beginning. Måtte denna stund vara starten på någonting nytt. We are entering into a season of recovery of what has been lost. Och vi går in i en tid när du upprättar det som har förlorats. In Jesus' name. I Jesu namn. Now, if you're married, sit down. Om ni är gifta så sätt er ner nu. And if you are single, stand up. Och om du inte är gift så ställ dig Now, upp. come on, stand up, stand Ställ dig up. upp nu. Awesome. Okay. Bra. I expect a lot of you to be married by this summer. Jag No, I'm förväntar kidding. mig att I'm många just ska joking. gifta sig nu Just snart. joking. Maybe I'll bring my sons and auction them off. Kanske, Okay. kanske jag tar mina söner hit och så kör vi en auktion. I want to tell you something. Jag vill säga någonting. Being single is not a problem. Att vara singel och ogift är inga problem. You are whole in God. Du är hel i Gud.
And making sure you marry the right person Och det är att du ser till att du gifter dig med rätt person. begins with you being the right person. Det börjar med att du är rätt person. No other person can complete you. Ingen annan person kan göra dig hel. Only God can complete you. Bara Gud kan göra dig hel. All right? Okay, so I kind of want everybody to get married so there can be more children. Jag But vill att alla ska gifta sig så vi kan få mera barn. I also get it that some people don't need the catalyst and refining of marriage. Men jag vet att det är inte alla som behöver gå igenom den katalysatorn som äktenskap är. So I'm just going to pray over you. Så jag ska be över dig. Father, I thank you. Fader, jag tackar dig. I speak to any person that is divorced. Jag talar till de som är skilda här. And I break any stigma off of them. Och jag bryter det stigmat över dem. A divorce is something that happens. Skilsmässa händer. It is not something you are. Det är inte någonting som du är. Father, I thank you that they are single. Fader, jag tackar dig att de är singlar. I thank you that they are for signs and wonders and miracles. Tackar dig att de är gjorda för tecken och under. Father, I thank you that they would be single-minded in purpose. Och jag ber att de ska vara fästa och fasta i sitt sinne. And bring you glory in every season of their life. Och ge dig ära och härlighet i varje tid i deras liv. Now can I get everybody to stand up? Kan jag få alla att ställa sig upp nu? I love what your pastor said Jag älskar vad er pastor sa. about God doing a new thing. Om att Gud gör någonting nytt. And a new thing doesn't just happen with the young people. Och en ny sak händer inte bara med de A new unga. thing happens when we have the old and the young, En ny sak händer när vi har de äldre och de yngre. the women and the men, Männen och kvinnorna. and the visions and the dreams. Och visionerna och drömmarna. So I'm going to pray a Sicilian godmother prayer Och over all jag of ska you. be en farmors bön ifrån Sicilien över Father, dig. I thank you Fader, jag tackar dig that we will see up close att vi kommer att se nära what other generations only saw in the distance. vad andra generationer bara står långt borta. That we will speak out loud Att vi kommer att tala ut what other generations only whispered. vad andra generationer bara viskade. Father, I thank you that we will touch with our hands Fader, jag tackar dig att vi kommer röra med våra what händer. other generations only handled in prayer. Vad andra generationer bara handskades med i bön. We are for signs and wonders and miracles. Vi är till för tecken och under och mirakler. We are not for death and destruction. Vi är inte till för död och We are förstörelse. disciples taught of the Lord. Vi är lärjungar undervisade av Herren. And great is our peace in a world of turmoil. Och stor är vår frid i en värld som är upp och ned. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen. And amen.